Startbilen rullar för start i lopp 5 om 5 minuter. Som en bibliotekarie i livets bibliotek. Jag bär på bibliotek till fru Hansson. En faktura från någon som blir blåst. Och en postnord. Och då har vi cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått. Nummer 2, Brage Tulla, öppnar bra. Tar hand om täten utifrån, galopperar 8, Rind. Här kommer 6, Finset, Faxen. Upp på utsidan in i den första svängen, fram via spåren också. Nummer 11, Väschinge Ines. Galopperar utvändige storfavoriten 6, Finset, Faxen. Galopp för jättefavoriten som har hamnat en bit ner i fältet. Allt jämte framme i täten då, nummer 2, Brage Tulla. 11, Väschinge Ines, fram där bakom. Galopp för 3, Höstbo Ellen. 11, Väschinge Ines, framme som etta i andra spår. Nu är vi på väg upp för att passera 500 meter. Kommer till halvvarvet, kilometertiden är 29,5. Tvåa i andra spår, 5, Nova Tabak. Längre ner invändigt ett Lysjö Kasper. Som femte följer 10, Monster Brage Bo. Följde bakom av 9, Tell Me Lin. 6, Finset, Faxen följer som trea i andra spår. Det är när vi har de här med halva distansen kvar. Liten lucka ner till nummer 4, Svanskog Tösen. Lucka till 7, Lill Vilma. Det är läget det här i V5-mans andra avdelning. Upp för att passera 1000 meter alldeles strax. Upp på utsidan om ledaren kommer 5, Nova Tabak. Det är när vi når varvet på 1.29,0. Då har vi nummer 5, Nova Tabak, som trycker upp farten där framme. Följt av nummer 10, Monster Brage Bo, som följer som tvåa. Galopperar i ledningen, gör 5, Nova Tabak, galopp också samtidigt för 2, Brage Tulla. 6, Finset, Faxen på gång, galopp i täten för 10, Monster Brage Bo också. En hel del galopper här i den sista svängen. Upp som tvåa då, nummer 6, Finset, Faxen. Kommer där vid upploppets början med nummer 10, Monster Brage Bo. På utsidan 6, Finset, Faxen. Som har ett litet övertag. Nummer 10, Monster Brage Bo. Kommer tillbaka där invändigt, provar åtminstone med 100 kvar. 6, Finset, Faxen. I andra spår, 10, Monster Brage Bo stretar emot invändigt. Sista biten, 6, Finset, Faxen. Faxen, tränad och körd av Stian Ellefsen. Ägd av Morten Åmott i Norge. Hon är en norsk uppfödare. Segertid 1.29,9. 2 av nummer 10, Monster Brage Bo, och 3 av nummer 1, Lysjö Kasper.
fan.